Hjärtligt välkomna allihopa till Rise Trädgård och till Samhälle 5.0. Jag heter Fredrik Holst och är divisionschef i Rise Research Institutes of Sweden. Samhälle 5.0, det är en vision om ett smartare, hållbart samhälle. Det lanserades 2016 i Japan med fokus på digitaliseringens möjligheter. Vi har tagit visionen ett steg längre och tittat på en varaktig omställning av samhället ur många aspekter med målet att möta FN:s hållbarhetsmål 2030. Idag fyller vi trädgården med 5 olika seminarier som alla är exempel på hur vi i samverkan med näringsliv och offentlig sektor kan skapa värdeskapande lösningar för att nå fram till samhälle 5.0. Nu är det hög tid att få lite insikter och verktyg om hur vi kan göra detta från stadsplanering till socialt hållbar samhällsutveckling. Jag välkomnar fram moderator Malin Boseus. Välkommen. Tack. Hej, hej allihopa. Vad roligt att se er här idag. Jag heter Malin Boseus. Jag jobbar på RISE stadsutvecklingsgrupp. Och innan vi drar igång med att berätta vem som kommer att stå på scen så tänkte vi att vi skulle kolla vilka som sitter i publiken. Och då har ni fått såna här röstningskort som ligger på stolarna. De ligger på borden här runt omkring. Så då plockar vi upp dem. Och så ska vi se, så får man känna lite vilken tillhörighet man har när man är här idag. Om man känner, nu ska vi se, jag skulle få upp en fråga här. Vem representerar du här idag? Och så får man känna vilka man tycker att man tillhör mest. Och så känner man, nej, jag passar inte in i någon. Och då finns det ju den här vita då, man röstar blankt. Men annars så har vi 1, ifall man känner att man tillhör ett fastighetsbolag. Kommun och landsting. Politik. Eller ideell sektor. Eller om man inte passar in i någon av dessa. Då kör man blankt. Och sen får ni välja och se upp i luften. Ja, bra. Var mest blått, mest kommun och landsting. Ja, vad roligt. Men det var ändå, jag tror jag såg alla färger faktiskt. Så tänkte vi kör en test till. För det kommer kanske komma här lite frågor här under seminariet till er. Men ibland så finns det inte 4 alternativ. Ibland finns det bara 2. Så då får ni testa fråga nummer 2. Vem kommer vinna idag? Schweiz eller Sverige? 1, såklart Sverige. Eller 2, Schweiz. Vad tror ni? Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra support här. Det är bra. Ja, då har vi testat på det här. Då kör vi igång med min kollega Carl. Han ska presentera lite slutsatser från en rapport som RISE har varit med och tagit fram. Som handlar just om sociala hållbarhet ur ett samhällsplaneringsperspektiv. Så du ska presentera en del principer. Sätta ett litet ramverk för hur man kan tänka kring social hållbarhet. Och sen när vi har gjort det, då kommer ni få reflektera lite med grannen. Och sen kommer vi få koppla in det här i verkligheten och praktiken med hjälp av vår panel. Så över till dig Carl. Du får presentera dig själv lite kort vem du är. Ja, tack. Ja, jag brukar vara lite långrandig, men Malin har lovat att avbryta mig när jag pratar alldeles för länge. Jag heter Carl Lifvenlicht och är alltså forskare på RISE, doktor i praktisk filosofi. Håller på mycket med värdefrågor, värderingsfrågor och sådär. Och vi arbetar då med social hållbarhet i stadsutveckling framförallt. Och idag ska vi prata samhällsplanering då, vilket något är något lite större sådär. Men ändå på olika sätt samma, men ändå lite annorlunda. Så det är jag. Vi har tagit fram några olika delar här. Jag ska säga så här först att den här rapporten som vi pratade om, den finns tillgänglig på nätet. Så det är bara att googla Stefan Molnar, vilken är min kollega då, och social hållbarhet. Så kommer den upp. Annars kanske vi har den tillgänglig i fysiskt format också. Jag vet inte. Men vi kanske inte har den här i alla fall, eller? Nej. Men som sagt, googla Stefan Molnar, social hållbarhet. Så kommer den upp. Och det Stefan då har gjort i den här rapporten, Stefan tillsammans med några andra ska sägas, är att han har
försökt, eller de har försökt titta på, okej, vad kan det här med social hållbarhet vara när vi pratar samhällsplanering? Och hur kan vi åstadkomma det här då? Så det är ett ganska stort och ambitiöst projekt ändå i den här rapporten. Men de har ju lyckats väldigt väl, så att det är en väldigt läsvärd liten skrift. Men i alla fall, i den här rapporten så tar man upp 5 stycken olika aspekter på social hållbarhet. Vad det kan vara, alltså det är inte så att social hållbarhet kanske definieras så mycket som att man pratar om olika relevanta överväganden som måste göras när man ska försöka åstadkomma då ett socialt hållbart samhälle. Och nu tog jag faktiskt fel här. Ett handlar om de yttersta målen med samhällsutveckling då. Är det någon som ser här vad jag håller upp för någonting? Ett mynt, ja. Pengar. Och den här pengen då ska representera det som vi så här brett talat kallar värde då. Så vi försöker producera olika värdefulla saker. Vi ska göra det under vissa då rättvisa former är det tänkt. Då har vi åstadkommit någonting som är socialt hållbart i samhällsutvecklingen då. Så det är ena sidan värden, såsom livskvalitet, alltså välbefinnande, hälsa, tillit, den sortens saker. Men inte då att vi bara ska liksom försöka maximera det här kanske, utan att vi på något sätt ska försöka fördela det här på ett bra sätt. Va? Och då är också idén att när vi väl gör det här, fördelar det här på ett bra sätt, då kommer vi också få en viss sorts hållbarhet i samhället. Va? Så när man pratar om hållbarhet så talar man ju sällan om vilken hållbarhet som helst när man pratar om social hållbarhet, utan det man tänker sig då det är att man har en hållbarhet av rätt skäl. Va? Så att det inte är så att man till exempel, vilket man har sett, jag menar, det finns ju många olika stater historiskt runt om i världen idag som är hållbara på olika sätt. Va? Ibland tar jag så här exempel, Romarriket. Det var alltså en stormakt, och det kanske beror på hur man räknar, men så där 700 år i alla fall. Men man skulle inte säga att det är socialt hållbart, va? Utan man skulle säga att det är något annat. Man liksom använder ganska mycket muskler då för att hålla det här imperiet och republiken vid liv under så här lång tid. Och det tänker man sig inte är då en del av det sociala hållbarhetsbegreppet. Utan det är så att vi vill ha ett stabilt samhälle av rätt skäl. Och då tänker man sig att vi ska producera vissa värden på ett rättvist sätt. Så det var det den här pengen då skulle representera. Okej. Hur ska vi göra det nu då? Oj, jag glömde ju en aspekt här. Hur ska vi nu göra det då? Ja, då finns det en sak som man ska tänka på. Det är tidsaspekten. Alltså, hur långt in i framtiden ska vi planera för idag? Det där har ju sin grund då såklart i de här rättvisefrågorna och sådär. Alltså, vilken vikt ska vi sätta på framtida människors välfärd? Och så vidare. Och så finns det en massa olika idéer om detta. Och ekonomer brukar ju diskontera på olika sätt. Vad man brukar kalla för diskontering av framtida referenser och sådär. Vi ska inte gå in på det nu. Men det är ändå viktigt att tänka på det att tidsaspekten ska upp och den ska explicit göras. Sen när vi pratar samhällsplanering. Då är den här kartan jätteviktig. Alltså, vilket område pratar vi om? För att det är ju självklart så att om vi satsar väldigt mycket på ett område, i en stad till exempel, så kan det ha väldigt stora effekter på andra områden. Som till exempel Älvstranden har pratat mycket om, som utvecklar hamnen i Göteborg. Pratat mycket sådär om, okej, om vi bygger nu nere vid hamnen, gör till exempel Masthugget en del av Göteborg, en stadsdel, så att säga, väldigt mycket flashigare, ja, då kommer hyrorna gå upp i området runt omkring. Priserna kommer komma upp, gå upp. Man kommer känna att man vill sälja sin lägenhet, va? Flytta från området, det blir mer gentrifierat än det var innan. Så man bryr sig inte bara just om den stadsdelen man jobbar med, utan en större del. Och då är frågan, okej, vilken del här? Hur stor del ska vi bry oss om då? Och det handlar också ytterst om de här rättvisefrågorna. Hur stort ansvar har vi för så att säga, de som bor längre och längre bort. Så då har vi
Sen ska man ju fråga sig då, okej, hur ska vi göra de här sakerna då? Alltså hur-frågorna. Och då kan man säga att det finns ett fokus på bevarande, vilket är den här asken. Ser ut som en tårta. Ja, jag är alldeles strax klar. Jag är i tid för en gångs skull. Så bevarande, alltså ett exempel så här. Vi tycker många av oss att det är härligt att gå omkring här i Visby, va? Vi tycker att det är minst härligt där de har de här 70-talsområdena längst upp mot ringmuren. Vi tycker att det är härligt med ringmur och andra sådana saker. Och man kan tänka sig att av det skälet så borde vi bevara vissa delar av staden. Och så. För att människor tycker det är härligt. Det kan finnas andra värden där såklart. Kulturella värden och annat som gör att vi vill bevara vissa saker. Och sen så har vi stegen. Utveckla vissa områden. Utveckla vissa delar av områden och sådär. Det är ytterligare en del som är ett svar på den här hur-frågan. Alltså hur kan vi nå till det här socialt hållbara samhället då? Och då är det ju såklart sådär. Man kan göra parker bättre. Det finns ju bättre eller sämre grönområden. Till exempel. Vissa är ju... Jag får tävla lite med musiken. Ja, det är bra. Börja dansa. Ja, men i alla fall, man kan utveckla grönområden, man kan utveckla allt möjligt annat, va, i städer eller i regioner för att det ska bli så att säga, bättre på olika sätt. Högre ekonomisk tillväxt, högre trygghet och så vidare. Men det är ju de två grundläggande sätten de brukar tänka på när man arbetar med social hållbarhet. Att man å ena sidan bevarar olika saker, å andra sidan utvecklar olika saker. Så det är egentligen inga konstigheter det här. Men det är bara ett sätt att rama in det, att använda de här fem olika då aspekterna, när man säger, på social hållbarhet. Så, tack för mig. Mm, tack så mycket, Carl. Jättebra. Då ska ni få fundera lite tillsammans med er granne. Vilken är den viktigaste insatsen för att skapa social hållbara samhällen? Och varför? Så får ni en minut att prata med er granne. Under tiden så kommer panelen komma upp här. Och sen har ni möjlighet att också ställa en fråga utifrån vad ni diskuterar till dem. Så passa gärna på att prata med någon som ni inte kommer hit med. Nu får ni komma. Och så får ni stå längst fram. Ja. Ni kan försöka stå. Jag kör en sololösning på den här micken så får de dela då, för jag står på fel sida om ett bord. Ska vi göra så? Jag tänker att nu har jag pratat. Man kan inte plocka bort den. Den är lite jobbig. Jag får nästan komma ännu där. Tack så mycket. Ska vi se, då hoppas vi att ni har fått säga hej till en granne och diskuterat lite. Då ska vi se, är det någon som har en fråga som de vill slänga upp till Carl utifrån vad ni sa till grannen just nu? Annars så sätter vi igång panelen och så får ni återkomma med funderingar längs med vägen. Ja, då ska vi presentera vilka som står här. Carl har presenterat sig. Sen så har vi Roba. Hon är gruppchef för social hållbarhet på Skanska. Sen så har vi Christer. Han är vd för stiftelsen Stora Sköndals fastighetsdel. Sen har vi Wenke Lamme som är här från EU, Google och Göteborgs stad. Och sen har vi Magnus som är strateg för hållbar samhällsutveckling på Skaraborgs kommunalförbund. Och ifall ljudet blir för högt då kan vi bara köra dans istället. Så att, det går bra det också.
Ja, då, ni kommer få varsitt av de här principerna som Carl presenterade. Och så ska de försöka konkretisera detta. Vad betyder det i min vardag och hur kan jag jobba med det rent konkret? Och jag börjar med dig, Roba. Du har fått begreppet värde, de här fina små pengarna. Hur jobbar ni med det på Skanska i din vardag? Berätta lite, så har jag 2-3 minuter på mig, va? Ja. Jag är ansvarig för en specialistgrupp som ska hjälpa Skanska att utveckla sitt arbetssätt med att vad är socialt värdeskapande för oss när vi är ibland projektutvecklare, det vill säga vi kan planera, eller när vi bygger som är byggentreprenör, vi tar inte hand om planeringen utan vi utför. Vad betyder sociala värden? Så att i min vardag, så beroende på byggprojekt, om det är ett litet projekt, ett renoveringsprojekt, en ny produktion, ett stadsutvecklingsprojekt, att konkretisera, jobba med kunden väldigt tajt. Vad betyder sociala värden för er? Vad bygger detta på? Utgå från de lokala behoven och få in det i planeringen. Den andra aspekten är också det här, de här sakerna som vi gör, att utvärdera de sociala effekterna av det, samhällsekonomiska effekten. Vad ger det i kronor tillbaka till samhället? Det är en annan skala på värdeskapande. Så att, i min vardag så jobbar vi väldigt konkret med värdeskapande. Vad betyder trygghet? Vad ska vi tänka på hela vägen och vad ger det tillbaka till samhället och de olika aktörerna i projektet? Så det är sådana exempel. Vad är de vanligaste värdena som ni pratar om då? Du nämnde trygghet. Ja, trygghet, sammanhållning, det är lite utifrån, det finns ju några verktyg som våra Göteborg, Stockholm, Malmö har kommit fram till. Vad är viktiga sociala värden för dem? Och det är trygghet, sammanhållning, identitet, gröna miljöer till exempel. Det kan heta lite olika saker, jämställdhet. Så att vi jobbar från, är vi i Malmö eller är vi i Stockholm, och beroende på var i Stockholm eller i Malmö eller utan, eller i Växjö. Vad är de viktiga sociala värden här och nu? Vad är det vi ska bygga vidare på? Och konkretisera det. Hur att förstå hur den fysiska planeringen, när vi planerar en mötesplats, på vilket sätt bidrar det till trygghet eller otrygghet? Till en sammanhållen stad eller inte? Ja. Och vad vet vi om den här insatsen? Kommer det verkligen leda till den här effekten och det här sociala värdet? Vårt uppdrag som företag är ju inte bara att leverera vinst till våra aktieägare, utan också leverera hus och infrastruktur med utökade värden. Så att det är mer än bara boende, utan det är livet, och livet mellan husen också. Mm. Mm. Och du sa att ni försöker också att räkna rent i kronor och ören. Ja. Hur gör ni då? Vi har ju haft ett antal, nu ser vi ett stort intresse i olika sociala värden. Ett av dem är att skapa arbetstillfällen. Så då har vi liksom olika byggprojekt räknat, fått hjälp av nationalekonomer som Ingvar Nilsson eller konsultbolag, testat olika modeller. Vad behövdes det för investering? Vad gav vi in i projektet och de olika kommunerna? Vad gav det tillbaka för produktionskostnader och så vidare? Att räkna effekten av det sociala värdet. Ett annat socialt värde är skolsamverkan. Vi har flera byggprojekt som samverkar med lokala skolor. Ja, men vad gav det tillbaka? Både de kvalitativa effekterna och vad gav det till samhällseffekterna? Nästa grej vi skulle jättegärna vilja utvärdera, det är den fysiska. Ja, men en mötesplats jämfört med en annan mötesplats. Vilka förutsättningar är det som gör att det ger en viss effekt? Och vad betyder den effekten i kronor? För vi är som byggare, vi är väldigt duktiga på att kalkylera. Så att när vi vill konkretisera något, då bryter vi ner detta. Vad ska vi kalkylera för? Hur gör vi detta och i vilket skede? Och vem ska vi samarbeta med? Det är viktigt för kunden för att kunna prioritera rätt, och det är viktigt för oss för att veta, ja, men hur håller vi budget och kalkyl och allt. Det är det som efterfrågas. Mm. Jättebra. Vi återkommer till det. Vi släpper in Krista. Du har fått stegen, utveckling. Hur ser det sig i din vardag kopplat till sociala? Krista von Essen heter jag. Jag jobbar på Stora Sköndal Framtidsutveckling. Som en del av stiftelsen Stora Sköndals verksamhet. Vi håller på att utveckla en ny stadsdel i Stockholm med ungefär 5000 nya bostäder och allt vad en ny stadsdel behöver. 3 grundskolor, gymnasium och förskolor och allt däromkring. Vårt mål är att skapa en stadsdel som är hållbar och med extra fokus på social hållbarhet, som blir så pass intressant att hela världen till slut vill komma och titta på oss. Det är det vi försöker uppnå. Och vilka värden pratar ni om är viktigast att utveckla när ni jobbar med den? Ja, men vi tror ju mycket att stadsutveckling kan lösa, och jag arbetar för en del av de här sakerna. Till exempel att man klarar av att skapa tillräckligt bra mötesplatser där människor kan mötas, som en otroligt viktig del av det här. Men även att vi kan ha
prisvärda bostäder. Vi kommer till exempel ha hyror som är satt efter inkomst på en del av hyresbeståndet. Mm. Men vi tror också väldigt mycket att man måste ha funktioner runt om i den nya stadsdelen som hjälper till att driva på den sociala hållbarheten över tid. Och det handlar väldigt mycket om att skapa meningsfull sysselsättning, meningsfull fritid för alla de som bor där. För vi tror att det i sin tur ger de här mötena över gränserna. Vi värnar extra mycket över de marginaliserade grupper som finns i samhället. Stiftelsen driver vård, omsorg och utbildning och forskning normalt. Så att de människor som är marginaliserade utifrån ålder eller sjukdom eller funktionsnedsättning brinner vi extra för. Och vi tror att ska vi få till möten mellan alla grupper i samhället så måste man jobba aktivt för det. Och det handlar om att hjälpa dem ut i arbetslivet till exempel som behöver hjälp utöver vad samhällsfunktionerna klarar av. Det kan handla om att skapa aktiviteter som främjar möten mellan de här grupperna. Dels specifika aktiviteter och mötesmöjligheter för olika grupper men även att försöka jobba för att få dem att mötas över gränserna. För när människor känner sig trygga i sitt samhälle, de känner människorna, känner att de är en del av sitt kvarter, sina grannar och de är inkluderade på alla sätt och vis, då trivs man och mår bra. Men vi tror att det här kan man inte bara göra som ett projekt utan det här måste finnas kvar hela tiden. Och det är det som är lite unikt med Stora Sköndal och det projektet är att stiftelsen kommer finnas kvar med sina kärnverksamheter och sin sociala verksamhet över tid som kan ändras utifrån behovet. Mm. Det blir en bra övergång till tidsaspekten här för Wenche som får beskriva den utifrån din vardag. Ja, en klocka. Man kan säga så här att jag jobbar i stadsdelsförvaltningen Angered med stadsutvecklingsfrågan och tiden är nästan alltid närvarande för oss. Och också närvarande i princip i all typ av samhällsplanering. Och ofta så upplever man att tiden står still. Till exempel de kvinnorna som vi har jobbat tillsammans med, Rice och Stefan Angered, som är delaktiga i en renoveringsprocess i ett bad i Hammarkullen. Under 2 års tid så upplever de att det har inte hänt något. Kommer det att hända något? Kommer vi att få bada sen? När öppnar det? Men sen också när man planerar bostäder och nya stadsdelar och man planerar social hållbarhet så träffar jag människor som, ja men när blir det? När blir det? Vi bor 8 stycken i den här tvåan. Jag har 6 barn. Då står tiden still för de här personerna och familjerna. Och ja, vad ska man göra? Man kan inte söka jobb för jag har ingen bostad. Och sen dessutom vet jag inte heller om jag ska flytta i nästa vecka. För att frågan är om det här är riktigt att jag bor här. Det kanske är till och med ett sånt tredjehandskontrakt. Och mina barn går i skolan här i Hammarkullen eller i Angered eller vad det nu är. Men var ska man göra läxorna? Så att tiden står still. Man bara väntar. Men under tiden så jobbar ju hela tiden så jobbar man med planering. Man planerar en attraktiv stad. Man planerar att i Göteborg så ska Älvstranden eller Älvstaden ska utvecklas. Och sen så söker man ju också efter metoder och mallar. Man vill gärna också jobba med sociala hållbarheten. Och det ska man ju göra naturligtvis i Frihamnen eller och så. Men så finns det ju också Angered där jag jobbar. Det är klart att vi ska jobba där. Ja, men nu ska vi hitta något jättebra. Vi ska verkligen jobba bra. Men det här tar ju lite tid. Och under tiden så väntar man och väntar och väntar. Och sen så börjar man ju tänka så här, ja men hur går det här ihop sig nu då? För att liksom staden ska, vi har i översiktsplanen så ska stan utvecklas inifrån och ut. Men hur ska jag kunna tänka att vi ska jobba i periferin när det är, vänta nu, vad är mest hållbart och så? Men för oss som jobbar i stadsdelen och våra politiker som har befolkningsansvaret, vi känner så här, nej men vänta, det finns så mycket kunskap. Det finns så många verktyg. Det finns så många metoder. Vi måste komma tillsammans. Vi måste se helheten. Vi måste försöka förstå att vi faktiskt har väldigt mycket kunskap. Och den finns redan. Vi behöver inte upptäcka och uppfinna allting
igen och igen och igen. Utan folk söker bostad. Vi vet vad problemet är. Det är 25-30 år sedan som Space Syntax började, till exempel en stadsplan och arkitekturmetod började jobbas med på Chalmers och så vidare. Det tar tid, saker och ting. Men under tiden här då, som man söker den här hållbarheten, så får jag och våra politiker i vår stadsdelningsnämnd, vi får liksom bromsa och säga, vänta lite nu, stopp där. Nej, ni kan inte liksom nu när ni ska bygga i stan tänka att ni ska liksom utveckla den här bergtäkten. För att liksom bergtäkten där, den kommer att gå förbi bostäderna i Hjällbo. Det kommer bli 600 tunga lastbilar där varenda dag. Nej, men vänta. Och så sprängmedelsdepå. Nej, men den kan inte heller ha så att den ska gå genom Angered. Så att här är verkligen problem. Så vi måste tänka i en helhet, i en regional, lokal, nationell kontext. Det blir en bra övergång tills vi kommer till den rumsliga aspekten. Det finns en helt... En fråga som vi liksom inte kommer runt, va? Och den är så, vad gör ni här när Erik Gadd är där? Men tack. Tack att ni inte går. Jag heter Magnus Fredriksson. Jag är strateg för hållbar samhällsutveckling på Skaraborgs kommunalförbund. I Skaraborg har vi etablerat en strukturbild sedan några år. Och det är på beställning från den politiska nivån, från våra kommuner. Och i samverkan med Västra Götalandsregionen, som också vänligt nog har infunnit sig här några stycken för att ge moraliskt stöd. Och beställningen var på plakatnivå ungefär så här. Hur kan vi använda fysisk planering eller samhällsplanering för att åstadkomma tillväxt i hela Skaraborg? Det var på den tiden man fortfarande använde tillväxtbegreppet lite sådär okritiskt då. Och jag och min vän Nils Björling, som är forskare på Chalmers, sa att det kan vi gärna beskriva för er, men då får vi nog problematisera tillväxtbegreppet lite. Så vi pratar om ekologisk tillväxt, social tillväxt och ekonomisk tillväxt då. Och här är det ju social hållbarhet eller social tillväxt som är i fokus då. Och det handlar för oss om att människor både kan och får sätta sig själva spel för sin egen utveckling och för Skaraborgs utveckling. Och där någonstans skulle man kunna ordna en definition lite grann kring det där med vad socialt hållbar utveckling är då. För det är ett problem. Liksom, att det saknas en definition. Det är lite åt det där hållet att jag kan inte säga vad det är, men jag känner igen det när jag ser det. Så. Det är så vi får förhålla oss till socialt hållbar utveckling. Och om ni googlar socialt hållbar utveckling och definition så där, då hamnar man på folkhälsan och så har de någon slags rutnät med olika färger och olika aspekter och sånt där. Jag tycker på ett sätt att maktperspektivet är intressant. Alltså. Och det är därför som vi valde det här med social tillväxt. Att kan, du är liksom... Du har kompetens och tillgång till det du behöver och du har makten att sätta dig själv i spel. Och nu rekommenderade ju du, Carl, kunskapsöversikten och det gjorde du väl rätt i. Jag var med när den togs fram, jag var opponent på den. Men den saknar till exempel maktperspektiv i ganska stor omfattning och det skulle jag säga är en problematisk sak med den då. I Skaraborg så jobbar vi precis som i hela Västra Götaland som består av 49 kommuner. Från liksom Göteborg i ena ändan av någon skala, den här ändan, till liksom Dals-Ed i den andra ändan. Då. Så. Det vill säga, vi jobbar i en ojämn geografi och där ska vi försöka skapa rumslig, ska jag vinka med kartan, liksom rumslig utveckling då, eller ska det ske rumsliga omvandlingsprocesser som ska leda till något då. Och i Skaraborg har vi precis börjat med detta. Vi ska nu jobba med gemensam fysisk planering i tre olika pilotprojekt som dels handlar om infrastruktur för hållbara bränslen, laddinfra och sånt. Dels hur vi kan stärka utvecklingen av besöksnäringen som så ofta beskrivs som en ny basindustri för Sverige. Jag är lite skeptisk till det, men låt gå då. Och hur vi ska jobba med mark- och exploateringsfrågor tillsammans i kommunerna, för det finns sajter som är mer eller mindre lämpade för olika saker. Så vi är liksom igång med gemensam fysisk planering kan man säga, på delregional nivå. Då. Och även i Västra Götalandsregionen är vi igång på regional nivå med ett strukturbildsarbete kan man säga, i vardande. Då. Det där är ganska svårt och inte superenkelt. Då. Jag är här, tror jag. Det vet jag för att fråga Malin. Men jag är här tror jag för att jag ska lite grann representera landsbygderna. Så. I perspektivet då. Och jag vill ändå säga att frågor som rör social hållbarhet och samhällsplanering och det här multiperspektiviska som du så fint beskrev, Wenche, det är centralt va. Men lite har ju begreppet social hållbarhet eller möjligen brist på social hållbarhet, det kommer inte att kopplas väldigt hårt till boendesegregation i våra storstäder.
Och jag vill nog med viss emfas hävda att det finns brister i social hållbarhet också i våra landsbygder. Det finns forskare som heter Elisabeth Wolin Elhår. Hon har skrivit om det. Hon har intervjuat människor i Krokom om hur det är att bo på en plats där bussen inte går längre. Så. Och det skulle jag säga handlar om social hållbarhet eller brist på social hållbarhet. De människorna tror jag upplever i relation till makt något ganska starkt. Nämligen att de är försatta i en extrem periferi som berövar dem makt, som berövar dem beslutsmandat. Och till och med, nu har jag inte gjort det, men om vi gick in i kommunhuset i Krokom och frågade, så skulle jag misstänka att människorna där inne också har en relation till begreppet maktlöshet som kanske inte alltid är jätte liksom enkel att göra då. Så att jag tänker att jag ska vifta med landsbygdsfanan och utmana till och med rubriken på seminariet, för seminariet heter ju förstås något med stadsplanering. Och vi jobbar faktiskt med fysisk planering också i landsbygderna. Bra. Då slänger vi över till Carl. Du får en applåd. Bra! Du får 10 sekunder på dig att köra den sista. Oj, det var bevara. Väldigt kort. Ja. Det är bäst att vara konkret. Ja, 10 sekunder. Det kan jag nog inte. Men däremot så kan jag säga så här, bevarande. Det handlar ju delvis om det som pratades om precis här nu, att man tänker ju lätt på storstäder, va? Och det är också, det ska jag också säga, jag ska prata med Stefan Molnar precis, han sa att det var en brist i rapporten, en annan brist i rapporten att de inte tar upp just det perspektivet, så att vi är väldigt sådär öppna med det. Men man kan ju tänka på till exempel bevarandet av vad ska jag säga, naturliga eller tysta miljöer. Det är någonting som man sällan tänker på när man tänker på samhällsplanering. Va? Så vi sätter ju upp till exempel våra stora vindkraftverk på en massa olika ställen. På landsbygden, för att där finns det inte så många människor som kan störas av dem och sådär, va? Å andra sidan så är det så att människor kanske flyttar dit många gånger för att det finns en just en viss tystnad, en viss natur, en viss så att säga, en känsla av någonting autentiskt oavsett vad det där är för någonting. Va? Och det är någonting som man då förstör delvis när man tar in den här sortens vindkraftverk liknande. Så det är någonting som man ändå, det är ju bara en sån sak jag kommer tänka på när du pratade om just den sortens perspektiv. Att det är viktigt att tänka på att inte bara är bevarat av gamla kyrkor och så som jag var inne på förut, som här eller ringmuren och liknande. Utan det kan även vara fysiska platser som då på något sätt ska stå orörda från civilisationen eller sånt. I någon bemärkelse. Man vill ha bredband och så också. Ja. Så. Mm. Jättebra. Och ni har varit inne på det lite också. Det som är socialt hållbart på ett ställe kanske inte är det på ett annat. Och det som är socialt hållbart lokalt kanske inte är det regionalt eller nationellt. Och vi representerar ju här flera olika geografiska nivåer också. Hur jobbar ni med det, om vi tar Skanska som exempel, när ni är inne i ett område? Hur kan ni se på helheten? Ja, det är väldigt lätta frågor. Ja, men det är ju beroende av flera parametrar. Vad är det vi ska göra? Storleken på byggprojektet? Vad har vi för roll? Är vi med och ska utveckla marken? Det vill säga platsen, och kan påverka i den fysiska planeringen. Eller är vi bara en entreprenör? Så det är viktigt att komma ihåg. Vi har olika roller i de olika byggprojekten. Och grundläggande är att sätta sig ner med kunden. Vad har de för vision? Vad vet de om det lokala behovet i det här området? Är det landsbygden eller är vi mitt i stan? Varför vill de jobba med social hållbarhet? Och har de inte uttryckt det, att väcka frågan? Och det kan vara att vi lyfter in kommissionen från social hållbarhetsrapporter i staden och belyser dem om att det här är viktigt för er stad. Vill ni jobba med den här frågan? Och då måste vi börja liksom göra behovsanalyser och konkretisera detta. Lyssna av civilsamhället, lyssna av andra aktörer under planeringsprocessen. Ja, det här är liksom i det aktuella projektet. Sen har vi det som vi gör centralt, kan man säga. Medan byggprojekten pågår så jobbar vi till exempel med er i såna här forskningsprojekt att ta reda på hur kan vi metodutveckla den här processen. Vilka verktyg finns det för att ta reda på de här behoven, de lokala behoven? Hur ska vi jobba med det? Hur utvärderar vi effekterna? Så det finns ju på flera skalor. Har du ett exempel på ett verktyg som du kan rekommendera?
Ja, det finns ju, vi jobbar ju med er, just det här sociala entreprenörer. Det kanske ni kan berätta lite mer noggrant. Att vad, i vår roll som byggentreprenör, vad kan vi göra under byggskedet? När vi sitter i ett område och låt oss säga att byggtiden är 10 år eller 3 år eller 4 år. Då dockar vi in i ett område, så vad kan vi göra där på byggarbetsplatsen så att området upplevs tryggt, sammanhållet? För ibland kan vi påverka ett områdes identitet. Göteborg brukar säga känns som en enda stor byggarbetsplats när man kommer in från Malmö. Så liksom. Och, ja, men, vad kan man göra under byggskedet där? Så där jobbar vi med er och kring det. Sen har ju kommunerna börjat utveckla olika verktyg för detaljplaneskedet. Så när vi har en projektutvecklingsroll, då sätter vi oss in i de här sociala konsekvensanalyser, socialt värdeskapande analyser, försöka hitta, de tar inte hänsyn till byggherrerollen. Så det här har vi flera projekt som är piloter i Stockholm och Malmö och hoppas jag snart i Göteborg att liksom, ja, men vad är byggherrerollen i de här sociala konsekvensanalyser som sker? Så att det är på olika, ja, men det är bra. Och Magnus, du som kommer från det regionala perspektivet, hur kan du stötta in i helhetssynen? Ja, jag tänker att i strukturarbetet i Skaraborg så upptäckte vi snabbt att man kan göra olika saker i olika geografiska skalor. Liksom, va? Och olika skalor skapar risker för olika slags suboptimeringar. Någon har sagt att om vi liksom satsar hårt på en plats så skapar det effekter runt omkring. Va? Man måste försöka ha någon slags helhetsblick då. I kunskapsöversikten så finns det, pekar man ut ett antal verktyg då, och de flesta av dem är lite åt checklista hållet. Och där vill jag nog börja med att vifta med en varningsflagga här och säga att driva processer kring socialt hållbar utveckling, det kommer innefatta enorma mängder komplexitet. Hur vi än vänder oss har vi ändan bak. Hur väl vi än vill så kommer vi liksom vara som en elefant i en porslinsaffär och slå sönder någon liten porslinskatt för någon tant eller sådär. Va? Och det där kommer att bli problematiskt. Och jag tänker också att när Brundtland lanserade begreppet hållbar utveckling, får väl ändå säga 87, då var ju hon lite åt det hållet att vi kan uppnå ett tillstånd när det är hållbart. Så. Men sen har ju vårt tänkande om vad hållbar utveckling är och hur vi skapar det har ju förändrats mer till att nu tänker vi nog att det är en process där vi hela tiden måste balansera målkonflikter. Ska vi bygga en väg så folk kommer fram, eller ska vi liksom odla mat som vi kan äta? Så här. Och så kan vi ställa 1000 sådana frågor. Och jag tror att det är farligt att försöka reducera det för mycket. Så. Det vi kan göra, tror jag, för jag ska svara på det då, tänker jag. Det vi kan göra, tror jag, på regional och delregional nivå är till exempel att försöka hantera frågor som handlar om de övergripande fysiska strukturerna som infrastruktur och kollektivtrafik, så att de i någon mening faktiskt skapar förutsättningar då för det samhälle vi vill se. Alltså asfalt är ointressant, förlåt Max, men asfalt är ointressant i sig. Liksom. Räls är ointressant i sig, men det producerar, det skapar förutsättningar för något annat. Va? Och det kan vi liksom försöka förstå vad det vi vill att den där asfalten ska åstadkomma och hur det i sin tur kan bidra till exempel att människor kan och får bidra till sin egen utveckling och till Skaraborgs eller Västra Götalands utveckling. Då. Och då är jag liksom rädd att jag behöver säga att det där låter sig svårligen reduceras till checklistor och verktyg riktigt. Va? Mm. Utan det krävs kloka samtal och kloka människor som jobbar tillsammans. Det krävs på djupet liksom dialog med medborgare och sådana som påverkas av besluten. Och där tror jag att vi kan vara en påhejare och ett stöd till exempel Skaraborgs kommuner att faktiskt höja blicken. Då. Någon här i förmiddags sa något, eller det var, förlåt, det var på ett annat sätt, att allt ska avgöras i detalj. Alltså vi har hamnat där att översiktsplanerna håller inte den kvaliteten att de ger den ledning som behövs, utan i Göteborg så hävdar länsstyrelsen då hela tiden att allt ska liksom avgöras i detaljplanen. Så va? Och då är det liksom för sent. Och där tänker jag att vi kan stödja kommunerna i att orka höja blicken och tänka och sätta in saker i andra skalor då. Mm. Det var ett extremt flummigt svar. Precis, det skulle ju vara så konkret som möjligt här idag. Men Wenche och Christian, ni var båda lite inne på det här med rätten till bostäder och olika grupper. Christer, nu har vi fått höra att verktyg är kanske inte alltid, det kan vara lite fyrkantigt. Men vad använder ni er för metoder eller verktyg för att kunna erbjuda bostäder till de grupper som kanske inte är de som kan köpa bostäder på den vanliga marknaden? Mm, jag var lite inne på det redan tidigare. Att, vi kommer ju att själva äga en stor del av hyresbeståndet på det här området, vilket gör att vi har möjlighet som en icke-vinstdrivande organisation att på olika sätt subventionera.
Och det kommer vi kommer till exempel ha då, som jag nämnde, hyra efter inkomst. Mm. Utan att för den delen skapa en modell som kan man göra hindrar, detta? Som stänger in, stigmatiserar i någon form av skede man är i livet. Mm. Till exempel så om man får en sån bostad, hyra efter inkomst, och man får ett bättre jobb och ökar sin inkomst, så kan man ändå bo kvar, och då blir det bara en annan lägenhet som byts ut och blir den lägenheten som i sin tur ges ut på det här sättet. Men vi kommer också ha en stor andel olika typer av sociala lägenheter, träningslägenheter och sådana varianter som gör att de som har svårt att ta sig in på bostadsmarknaden kan göra det lättare. Det kan vara instegslägenheter för unga och så. Så att kanske 50% av våra totala hyresbestånd kommer vara den här typen av specialbostäder. Och det kommer göra att vi får en mix i stadsdelen som är svår att uppnå utan sådana här insatser. Wenche, vad säger du från Göteborgs sida? Vad jobbar ni med för att kunna släppa in fler grupper? Hur kan vi jobba med bostadsbristen som vi har? Ja, framförallt så är det ju att bygga och att komma igång med byggandet. Men sen också tänker jag att tillmäta de människor som behöver ha en bostad ett värde. Man har länge tänkt att den här gruppen människor som inte har råd, alltså, ja, men det får väl lösa sig på något vis. Så att tillmäta den gruppen ett värde, tror jag. Mm. Och sen kanske man får titta på den så kallade kalkylen och se vad det är för indikatorer man har där, om inte de är lite knepiga ibland. För att det kan ju vara så, har du bostad så kan du få ett jobb, så kan du få en utbildning och sen så accelererar utvecklingen, tror jag. Om vi kommer tillbaka till landsbygden så är ju bostadsbristen ett problem där också. Jag fick nyligen lära mig i ett projekt att man kan inte skilja sig på landsbygden, för att du kan inte flytta någonstans. Nej, då måste du vänta på att någon annan skiljer sig så att du kan flytta in i deras hus. Det syns i statistiken. Ja. Nej. Men alltså, vi har ett problem med det som kallas för Tobinkvoten. Våra vänner i Töreboda kommun, allmännyttan i Töreboda, Töreboda Bostäder AB, de byggde ett nytt fint flerfamiljshus vid Göta kanal. Fantastiskt! Ja, ni hör liksom. Fantastiskt. Och det huset kostar 30 miljoner att bygga. Är fullt uthyrt från start. Dag ett när folk börjar flytta in så kräver revisorerna att Töreboda Bostäder måste skriva ner det till 20 mille. Därför att bokföringslaget kräver att det ska marknadsvärderas. Och det är helt enkelt väldigt svårt att marknadsvärdera det här huset. Och då ska man vara konservativ. Alltså man ska bedöma det försiktigt. Och då uppstår ett hål i Töreboda kommuns koncernbalansräkning på 10 miljoner kronor. Det hålet bidrar ju inte direkt till social hållbarhet. Liksom. För då, man kan inte bygga. Det är otroligt svårt. Skanska, andra stora aktörer, vi har ju något som liknar en oligopolmarknad när det gäller byggandet. Det är brist på kapacitet i Byggsverige. De bygger naturligtvis där de tjänar mest pengar. Det ska de göra enligt aktiebolagslagen. Så det kan inte vi ha en åsikt om. Men det skapar ju, kan man säga, svårigheter för oss att få byggt på landsbygden. Så det är svårt att finansiera det. Och det är svårt att få någon att överhuvudtaget bygga. Jag började tänka i termer att vi skulle behöva en statlig allmännytta som hanterade det eller något, liksom, för att vi skulle kunna få byggt faktiskt på platser. Mm. Inte nödvändigtvis för att folk ska kunna skilja sig. Mm. Det är inte målet. Inte bara. Carl, vad säger du? Utifrån ett forskningsperspektiv, vad skulle behövas för att komma vidare? Men det behövs väl många olika saker, men om vi talar om verktyg och processstöd och sådär, så kan man väl säga att sådana kan ju behövas också. De kan ju vara konstruerade på väldigt olika sätt och ha olika grunder. Vi har faktiskt skrivit en annan rapport om verktyg som tyvärr inte har kommit ut än. Men mejla mig bara om ni vill ha rapporten, så skickar jag den till. Det är nog den mest utskickade rapporten som finns, som inte är publicerad. Men då finns det ju alltså till exempel de processstöd som vi tar fram då. De är ju inte checklistor, utan det handlar ju mer om att man får diskussionsfrågor som gör att, så att säga, en rad olika frågeställningar kommer upp på bordet i olika delar av processerna hos olika aktörer. Och det vi har gjort för att försöka se till att de här frågorna frågar om någonting vettigt, eller att de tar fram olika delar, olika insatser som kan vara vettiga eller sådär, va? Det är att titta på forskningen och se om den säger någonting om hur vi kan producera de här värdena då, som vi tycker att vi vill producera, som till exempel välbefinnande, hälsa
och vad det nu kan vara. För det är ju ganska kluriga saker det där. Så att jag tror att vi kanske inte behöver fler checklistor, för att då kommer tjänstepersoner och andra jaga pinnar och sådär. Det kommer inte bli bra. Däremot så behöver vi helt klart olika processstöd, om det sen är utbilda den här sortens personer på det här sättet. Jag pratar högre och högre här nu så att alla ska höra. Så är ju det också ett processstöd, va? Ett verktyg. Alltså, folk behöver den här utbildningen och vi behöver den här sortens folk. Det skulle ju kunna vara en sån sak. Och så tittar man sen på, okej, vad behöver vi folk nu då? Och vad behöver de för utbildning för att faktiskt kunna nå fram till de här grejerna? Ja, det är ju inte självklart heller, va? Så det behöver vi också titta på. Och det gör vi också i våra projekt då. Bland annat tillsammans med Skanska då, nu till hösten här. Ja. Jag vill ha rapporten. Ja, vi ställer samma fråga till er som avslutning. Vad har vi stört behov av för att komma vidare? Är det kunskap? Vi behöver mer kunskap på ettan. Eller är det två? Nej, vi har ganska mycket kunskap. Vi behöver fler verktyg, metoder, processer för det här. Eller är det tre? Nej, vi har det också. Vi behöver börja göra. Nu behövs det action. Eller fyra? Nej, vi behöver ett helt nytt system. Det här går inte alls. Då ska vi rösta. Så ett, kunskap. Två, verktyg. Tre, vi behöver action. Eller fyra, helt nytt system. Några är besvikna på dagens system, men de allra flesta säger att vi har både kunskap och verktyg. Vi behöver ut och göra. Ja. Är ni? Kunskap, action. Det är kört. Okej. Okay. Nej, det är inte kört. Ja, Louise, du har stått här och lyssnat lite på oss. Har du någon så här tankeställare till oss? Nej, utan det är mer att vi har ju insett att det här är en väldigt komplex fråga. Den är så komplex att vi tycker att vi saknar definition på social hållbarhet i samhällsplanering. Att makt är en aspekt som måste till i diskussionen. Dialog krävs. Och vi till och med kanske behöver en statlig allmännytta för att få till det här med socialt hållbar samhällsplanering. Och sen tog jag till mig det här med, som Wenche sa, att tiden står still i socialt utsatta områden. Och det är väl tänkvärt. Annars är vi nog ganska färdiga. Ja. Mm. Och vill vi tipsa om att innan ni går från så har vi ett lyckat projekt som Lisa och Louise presenterar längst bak. Det är Returcykeln. Tjafs heter det projektet, som ni kan fråga lite mer om. Det är ett konkret exempel på hur man kan jobba med sociala frågor som både inkluderar maktstrukturer och medskapande frågor. Så kolla jättegärna in den och fråga dem lite mer om det, så är det ett exempel som jag hoppar om framtiden. Tack så jättemycket till panelen som var här idag. Tack så jättemycket till er. Hoppas ni får en fin kväll.